Lukas, efter en liten tuff inledning så går det bara bättre och bättre. Hur känns det efter dagens match? Jo, det känns jättebra igen. En stabil insats. I princip 60 minuter spelar vi jättebra. Vi var lite sådär i början, men återigen en bra match. Ni är unga, nya spelare, verkar inte vara rädda för någonting. Hur upplever ni någon press över att komma in i landslaget? Nej, det är bara att köra på. Vi har skitroligt på att åka utanför plan och ha en fantastisk grupp och sådär att jobba med. Så allting flyter på bra. Det är bara att visa att vi njuter av att vara här på plan. Hur långt kan det svenska landslaget gå i VM? Jo, vi visar ju att vi kunde prestera mot topplag som Danmark också. Så det får vi se på dagsform när man kommer till åttondel och kvartsfinal och sånt där. Men vi tar en match på taget. Vi satsar på att få andra platser nu, så får vi se därefter. Du själv har ju verkligen haft en vändning, kan man säga, sen första matchen. Hur har det gått till? Nej, bara slappna av. Njuta att man är här. Njuta att man är här med de här killarna som vi har fantastiskt kul ihop. Hur ska ni ta er an Egypten nu i sista gruppspelsmatchen? Äta gott och kolla video, så är vi nog redo för den matchen. Känner du till några av spelarna i Egypten? Ja, högernian bara. Det är en duktig snabb spelare. En bra skott också, så han får ju ha kanske lite extra öga. Vad har ni för taktik för att stoppa honom? Ja, det är svårt att säga nu. Jag spelade för en halvtimme sedan, så det är svårt att säga nu. Ganska många matcher på få dagar. Hur känns det i kroppen? Ja, vi är bra. Faktiskt. Vi har haft bra träningar för att återhämta oss och tycker alla sköter återhämtning på ett bra sätt. Så enligt mig tycker jag det känns jättebra i alla fall. Det är många spelare nu som det släpper för Lagergren och Skyttet släpper för många också. Det känns inte direkt som att man saknar Johan Jakobsson i laget, utan det är flera andra som går in och täcker upp. Ja, det är klart. Albin har gjort jättebra nu och ersatt Johan, om man kan säga så. Men Johan lämnar fortfarande ett tomrum efter sig. En fantastisk spelare som vi saknar i truppen. Så det är absolut inte kul att Johan inte är med, men Albin har också gjort det jättebra.